vad menar du? Är du trött? Nej, varför frågar du det? Ingenting. Tänker du på henne? Vad sa du? Tänker du på henne, sa jag. Tänker på vem då? Henne. Flickan som du tänker på. Men herregud, vem? Vem då? Emma? Alltså, det är så hon heter. Jag visste inte vad hon heter.